En fortbildningsfilm från Internetstiftelsen Introducera kod för dina elever Jag kommer ge dig tre tips på hur du arbetar med programmering för dina elever. Mitt namn är Kristina Alexandersson och jag jobbar på Internetstiftelsen med våra skolsatsningar. Och det här är en presentation om hur du kan använda digitala lektioner för att introducera kod. Mitt första tips är att du ska samtala om den programmerade vardagen. Det andra tipset är att du jobbar med ord och begrepp som är kopplade till programmering och kod. Och det tredje är att du helt enkelt arbetar med analog programmering. Jag vill gärna börja med att tipsa om lektionen Undersök vad som är programmerat. I lektionen ges eleverna tillfälle att undersöka vad som finns programmerat i skolvardagen. Och eleverna får också möjlighet att skissa på en egen uppfinning, en smart uppfinning som skulle kunna förbättra och utveckla den programmerade tillvaron i skolan. Sen vill jag tipsa om lektionen Hur fungerar en dator? I den får eleverna undersöka datorn och datorns olika delar. Utgångspunkten för lektionen är den här lilla klippet och Sen får eleverna sätta ord på vad som händer och hur datorn fungerar. En naturlig övergång är att det handlar om ord och begrepp som kopplas till programmering. Och Här har vi flera lektioner. Vill du jobba med ord och begrepp så kan du använda lektionsserien Hur fungerar en robot? som handlar om att introducera ett datalogiskt tänkande. Den lektionsserien handlar om roboten Svea och till varje lektion så finns det arbetsblad som du kan ladda ner och skriva ut och dela ut till dina elever. De här arbetsbladen har vi tagit fram för att de ska bygga på varandra och man ska också kunna jobba med dem och färglägga och klippa ut och göra Svea till sin egen. I den tredje lektionen finns det en övning som handlar om att skapa en sekvens och sedan följa en algoritm. Allt med målet att eleverna ska förstå begreppen sekvens och algoritm och förstå hur en dator eller en robot fungerar. För dig som vill introducera kod vill jag också rekommendera en annan lektionsserie som vi har för de yngre eleverna och som är grundläggande. Det är lektionerna Grunderna i programmering. I den här lektionsserien så finns det också arbetsblad som man kan jobba med och de jobbar med olika programmeringsbegrepp som man får pröva funktionen och undersöka. I lektion 2 handlar det om loopar och eleverna får undersöka vad en loop är, testa och skriva en loop och fundera på effekterna utav att använda loopar i programmering. I lektion 4 som handlar om buggar finns det arbetsblad där eleverna får försöka skapa en sekvens eller en algoritm så att de undviker buggarna i koden. Ett naturligt sätt att följa upp programmeringen när man har jobbat med begreppen och orden, undersökt hur datorn fungerar det är ju att man börjar programmera sina kompisar eller analogt. Och här finns det flera lektioner. Jag vill tipsa om lektionen Programmera en mänsklig robot som handlar om att man får undersöka vad är skillnaden mellan människa och en maskin. Och hur skriver man instruktioner till en mänsklig robot så att den gör precis det man vill att den ska göra. Avslutningsvis vill jag också tipsa om en rolig lektion där man samarbetar kring att skapa ett program som man själv sen tillsammans utför i form av dansprogrammering. Det är lektionen Programmering, dans och loopar som handlar om att man använder sina färdigheter kring loopar och algoritmer och så gör man en enkel sekvens eller ett enkelt program som man dansar tillsammans i klassen. Där kan du som lärare leda arbetet genom att visa hur rörelserna ska gå till. Där finns det också arbetsblad som du kan skriva ut och sätta upp på tavlan så eleverna vet hur de ska röra sig. Du kanske inte vet det, men digitala lektioner det är en öppen en lärresurs som är fri att använda, fri att bearbeta och fri att sprida. Du får gärna tipsa kollegor om materialet. Vi har material som handlar om grundläggande programmering och hur man introducerar kod som jag ett exempel på här. Vill man sedan fortsätta arbeta med programmering så är det naturligt att gå till blockprogrammering och det material som finns där. Du har väl inte missat att man kan ladda ner allt material på digitala lektioner alldeles Fritt. Man kan ladda ner det till sin Google Drive och redigera det själv och ändra i det. Man kan ladda ner det som PDF och skriva ut det om man vill ha det i sin lärarpärm. Eller så kan man dela det direkt med eleverna på Google Classroom. Alla de funktionerna ligger på högra sidan på varje lektion. Och sen kan man ju använda klassrumsläge också och projicera upp lektionen till eleverna Kolla in digitala lektioner och det material som vi har för att introducera kod.